Hej på er allihopa! Idag har jag fått ett DT-paket ifrån Bobunny. Och på min Instagram så lovade ju jag, eller jag frågade kanske, om ni ville se en haul från mina DT-paket till exempel. Så idag tänkte jag faktiskt visa er lite vad som kan komma i DT-paketen från Bobunny när man är DT där. Och jag hoppas ju att ni ska tycka att det blir lite roligt att få se vad som kan dyka upp. Ifall ni själva någon gång kanske funderar på att söka till Bobunnys DT-team eller kanske något annat DT-team. Det är alltid roligt att se vad man kan få i sina paket. Och det är en ganska stor kartong idag, men det är också mycket papper i som ni ser. Så här ser det ut när jag öppnar den. Så vi ska ta och plocka ur lite och se vad som finns i den här kartongen. Men eftersom kartongen är så pass stor så tänkte jag att jag ställer den vid sidan om mig. Och så kommer jag plocka upp på bordet här och visa lite vad det är för nyheter som Bobunny kommer med och så vidare. Så, då ska vi se här. Jag har lagt det åt sidan lite så jag plockar upp lite efterhand. Jag börjar med papperna tänkte jag. Det var en del såna här papper mönstrade på ena sidan. Och så, även mönstrade på andra sidan med lite enklare mönster. Det var ett gäng. De här är jättefina, perfekta att ha kombinerat med nästan alla kollektioner. Och sen var det även lite mer. Det här är gamla papper, men som fortfarande är, som passar väldigt bra till kollektionerna. Så var det ett gäng av de här papperna med prickar på. De är jättefina. Lite olika mönster på baksidorna. Superfina. De har man alltid användning för. Sen har vi då ett pappersblock. 12x12. Det är 48 papper i. Jag tror att det är 3 av varje papper i de här blockerna då. Om jag inte är helt ute och flyger. De är i alla fall jättefina. Passar ju så himla bra nu till Alla hjärtans dag som kommer. Sen har vi ytterligare ett pappersblock. Time and Place. Också en av de nya kollektionerna. Som vi visade upp precis efter jul och nyår. Vi hade gjort lite alster med. Jättefin. Det blir snabbt bläddrat här nu, men jag hoppas ni ser lite grann i alla fall. Sen har vi ytterligare en av de nya kollektionerna som heter Family Heirloom. Heirlooms, ja något sånt där i alla fall. Superfina. Bläddrar igenom lite snabbt. Så ni kan se lite snabbt här bara vad som är i de här kollektionerna. De här är riktigt fina. Det här är verkligen min stil av papper får jag säga. Den här kollektionen gillade jag jättemycket. Kolla vad snyggt. Riktigt fint får jag säga. Sen har vi den sista papperskollektionen tror jag som var med här i. Garden Grove. Heter den lite påskaktigt skulle jag vilja säga. Inte bara påsk men passar ju väldigt bra. Kolla, jättefina. Passar ju perfekt att ha till Project Life också. Superfina papper. Riktigt, och det här är ju jättesomrigt och fint. Passar också jättebra att göra album och allt möjligt av, tycker jag. Kolla. Superfina.
Det var alla 12 gånger 12 papper som var med. Sen var det även två mindre block. Samma serie som jag har fått 12 gånger 12 papperna i. Så är detta 6 gånger 8 paper pad. Nu kan jag inte prata heller. Jättefina. Och så var det även två stycken 6x6. De här är ju gamla pappers... Jag vet inte om det var kollektioner och så, men de här med prickar på. Men det är ju det att de här passar ju verkligen till alla kollektioner. Så det var allt papper. Allt papper som kom. Jättemycket fint. Så nu har man jättemycket roligt att leka med här. Då lägger vi det åt sidan så länge. Medans vi... Oj, nu ska vi se om jag får till det här. Medans vi tar fram lite andra. Då ska vi se, då har vi lite stämplar. Ska vi se om kameran vill fokusera. Lite stämplar som har kommit. Jag hoppas att ni ser även om det... Jag vet inte om jag ska lägga ett block här så att det får något att fokusera på. Kanske så det inte blurrar. Stämplar var det ett helt gäng den här gången. Inte alltid så att de kommer så här mycket, men den här gången så var det nog ett extra stort paket. Även om man ofta får ganska mycket faktiskt ifrån Bobani. Vilket är jätteroligt för att man har ju verkligen... Alltså mer, man kan ju variera mer när man får mycket att välja på. Men jag ska visa stämplarna. Det här är ju för de nya kollektionerna som är med. Jättefina blommor. Det här är ju för det här Family Heirlooms. Jag tror det uttalas så. Inte helt säker. Jättefina, lite så här vintage stämplar. Det här är gamla stämplar från 2018. Man brukar ju få lite varierat, både lite nytt och lite äldre. Det här är också från 2018. Det här är ju jättefint att ha. Man kan stämpla på kort eller när man gör layouts och så vidare. Bakgrundsstämplar. Från 2013 faktiskt. Vet inte om de går att få tag på. Men det är alltid roligt med bakgrundsstämplar. Fjärilar. De här är från 2015. Men fjärilar är ju alltid aktuellt skulle jag vilja säga. Så användbart. Sen har vi stitches. Den här är från 2014. Finns säkert att få tag på vissa ställen. Från 2018. Och här tror jag... Här har vi de nya stämplarna som har kommit nu den här omgången. Nu ska vi se, det står 2019 på de här. Men de har ju kommit nu, om ni går in och tittar på Bobanis blogg så har ni visas de här. Jättefina texter med jättefin stil. Fjärilar, jag älskar ju fjärilar. Så användbart. Ännu mera texter. Väldigt, väldigt användbara. Allting från födelsedag till påsk, jul. De här kan man ju ha verkligen året om. Bakgrundsstämpel, superfin. Blommor, ännu mera blommor. Ska vi se, jag kanske håller det lite för nära. Superfina. Såna här tycker jag är ju väldigt roliga på stämplar. De här stämplar man ju, målar och så klipper man ut. Så har man dem som dekoration. Perfekt. Riktigt, riktigt fint. Det var nog alla stämplar. Ska vi se vad vi har mer. Sen har vi två paket med washi tape. De har ju washi tape för varje kollektion. Då är det 7 stycken washi tape i. Det är lite glittrigt, det är lite blankt, det är lite blommigt. Det kan vara lite allt möjligt. Det är ganska roligt att det är så blandat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 är det till och med. Super. Jättefina. Också till två av kollektionerna. Så
Sen har vi lite blandat här. Halvpärlor. Blåa. Jag vet inte om det står årtal. Jo, 2014. Det här är ju för de nya kollektionerna. Jag älskar ju enamel dots och halvpärlor och sånt. Jag tycker det är superfint att dekorera med. Sen har vi dice. Bokstavsdice. Det har man ju alltid användning för. De här är från 2018. Superfina. Som också blir flera. Så man kan använda dem på olika sätt. Det är ju jättebra. Så de var med. Sen var det lite chipboard. Fjärilar. Används till allt. Super. Sen har vi lite sånt här. Det är lite brads. Ofta har ju boban både vanliga brads och brads som sitter ihop med någon bild. Och även dessa. Jag vet inte om ni ser det ordentligt, men de är riktigt, riktigt söta faktiskt. Jättefina. Också några olika paket. Så den här kollektionen, den var ju verkligen, verkligen jättefin. Super. Lite påskigt. Supersöta. Jättefina. Sen har vi nog lite chipboards som hör till ett litet album eller vad man ska säga. Det här är ju perfekt, kan man göra mini layouts på. Jättebra, användbart. Sen blev det verktyg av något slag. De här måste jag faktiskt läsa på om lite. Se vad tanken är. Men det ser ju ganska roligt ut. Pincett och sånt, det har man ju alltid användning för. Det får vi läsa på, ser roligt ut. Sen var det faktiskt med den här gången ett litet album. Det är ju, nu ska vi se, 8x9 inch står det på den där. Är det det? Eller 6x8 borde det vara. För det är ju på dem. Ja, någonstans där i alla fall. Det här blir ju riktigt, riktigt, riktigt roligt. Det är alltid roligt att göra album med bilder och sånt. Så ett litet album och sen även fickor till albumet i två olika utföranden. Super. Vad har vi sen? Vi har några stickers. Det är två likadana. Hoppas att ni ser. Jättefina. De här är ju som 12x12 fast de är vikta på mitten. Också, jag gillar ju verkligen när det är ord och sånt med i. För det är riktigt, riktigt användbart. Superfina. Där ser ni båda sidorna. Jättefina. Och sen ska vi se. Det här är det sista. Och då är det lite chipboard stickers. 3 stycken olika paket. Ska se om ni ser. Det börjar bli lite mycket grejer här nu. Också till kollektionerna. De nya. Som har kommit med. I det här paketet. Jättefina. Man kan använda både på layouts och PL och allt möjligt. Och de här superfina. Det här, alltså jag får nog säga. Den här kollektionen av de jag har fått hem hittills. Jag har ju inte fått alla. Utan jag har ju säkert fått. Det är säkert 2 eller 3 som jag inte har sett live än. Men av det jag har fått hem och sett live så är ju detta. Är verkligen min favorit. Så, så himla fina. Jättefina. Så det var faktiskt allt som var med i det här DT-paketet. Och jag måste ju säga att det här var väldigt stort DT-paket den här gången. Inte alltid riktigt så här mycket, men
oftast ganska mycket papper och så vidare som är med. Och ja, det var väl allt som jag hade att visa den här gången i den här hålen. Och jag vet att jag snart kommer få ett paket, ett DT-paket ifrån Laser of Love. Vet inte om det uttalas så, men jag tror det. Så det tänkte jag, om ni också vill se så kan jag göra en haul på det. När det paketet kommer, kanske inom 1 eller 2 veckor, kanske ungefär. Så vill ni se det så kan ni ju alltid skriva här nere om ni tycker att det är intressant. Prenumerera gärna på min kanal. Trycker ni på den där klockan så får ni också påminnelser varje gång som jag lägger upp något, så då kommer ni inte missa någonting. Men som sagt, det här var nog vad jag hade för den här gången och jag hoppas att vi ses snart igen. Hejdå!